Jo, det här är Biskopstuna. Det är en ruin efter en medeltida borg. Och det är alltså ärkebiskopen i Uppsala som lät bygga den. Vi vet inte exakt när, men troligen i början av 1300-talet. Här ska det hända spännande saker i augusti. Vi ska faktiskt ha en arkeologisk undersökning här. Jag heter Ann-Marie Holland Stenholm och jag är arkeolog. Och jag heter Lena Beronius Jörpeland och jag är också arkeolog. Och vi arbetar båda på en avdelning som heter Arkeologerna på Statens historiska museer. Ja, vi befinner oss ju på en plats som är en biskopsborg. Och det vi känner till om den, det är ju de stående murar som vi har bakom oss. Men runt borgen så har det också funnits verksamheter. Och det känner vi väldigt lite till, vad som finns under gräsmattan här runt omkring oss. 2014 så gjorde vi en georadarundersökning av ytorna runt omkring. Den visar att det finns murar, att det finns en möjlig brunn och kanske också ett hus i anslutning till den här brunnen. Och nu står vi i det här helt fantastiska läget att vi ska faktiskt få ta reda på vad är det här egentligen. Vi ska gräva ner och kolla vad som finns där under. Och vi kommer att göra det här som en kurs för allmänheten. Så att det är en kurs i amatörarkeologi. Man kan anmäla sig och vara med en vecka. Man kan också vara med en dag om man hellre vill det. Och då får man själv vara med och gräva fram historien runt Biskopstuna. Och vi hoppas att det är många som är intresserade av att vara med. Det kommer bli väldigt spännande, det lovar jag.